Välkommen till den största bästa stan som finns. Mr. St. Bernard. Är du klar snart eller? Nej. Jag måste också. Nu ska jag låta Filip filma i fred. Vi är framme i Skellefteå nu, jag och Info. Och vi ska möta upp Pontus och Bernard antar jag. Ja. Eller Viktor heter han ju egentligen. We are here with the boys. The boys. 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 Jag har aldrig åkt bil förut. Så här gör man det. Nu vill jag ha en first impression unboxing av Norrland när ni bara tittar er omkring. First impression. Jag ser ett träd och en väg. Det är inte mycket mer eller? Finner mig i Pontus rum. Och hus. Eller ja. Jävlar. Man ska aldrig ta i för hårt på en tutte för att bli så här. Pontus vet. Det här är en simulation. När Johanna står och klämmer på sig själv. Det ser ut så här. Jag blev porr. Got the stuff, boy. Nu köper vi knark. Vad ska du ha? Lite kokain. Lite kokain. Och en heroin till mig. Hund. Nu är det dags för party. Va? Vad säger du? Herregud. Ladda upp det här på Red Tube, sända filen. Jag ska. Säg det här är lika mycket som du säger mig. Vänta, drog du ett kort? Nej. Nej, du ska dra ett kort. Hur känns det, Filip? Sanna, vem kommer att vinna? Jag vet inte om jag hejar på den som vinner, obviously. Vem vinner? Sanna tror på oss, Filip. Så den här kan ta tillbaka en creature från graveyard och få sex liv. Gör det då, om du tror att det hjälper. Klas hade manipulerat med våran lek. Ja, alltså, det är ju tråkigt att man känner att man måste fuska för att kunna vinna. This is my happy face. Det är dags för mat. Det är dags för mat. Hjälp mig! Förlåt allihopa för att jag har inte filmat mer än mitt face jättenära, men jag har inte sagt heller någonting. Men just nu har vi blivit mer lurade på en grej. Vad har vi blivit mer lurade på? The Swedish Ghost Lovers. Vi ska tillbaka till Vidhatten. Tillbaka till? Det blir våran första gång. Och det tar en timme att köra dit. Vi kommer dö. Men det har vi redan gjort inombords så det är lugnt. Vi är framme, tror jag. Ja, det stod en bil här. Vad fan? Det betyder ju helt enkelt att det är någon mer här. Och någon annanstans nu. Parkerade där borta. Ingen täckning. Dör så dör du liksom. Det är ektoplasma. Och här framme tar spåren slut. Vad gör du? Vi kom hem för massa timmar sedan. Typ två. Vi åkte mindre. För massa timmar sedan. Typ tre. Kunde inte fortsätta att filma där för kameran fuckade upp. Även din. Ja, även min. Creepy. Det avsnittet kommer väl om 100 år. Klockan är 10:02 och jag säger hej då. Det rimmar ju för fan. Ja, man är ju konstnär på rim. Fattar inte så att det var så. Tyst nu. Vad är det som krälar i gångrören? Jag sa precis godnatt med Nisse igen. God morgon. Nu ska jag imitera. Nu ska jag göra min bästa imitation av en som är död. Jag tycker ni har varit hela mitt liv. Inspelningsdag idag och vi ska spela en massa skit och sånt. Och sen så är det party. Never stop. Hej, mitt namn är Fyr Winter och nu ska jag göra sexual imitationer av Disney-filmer och sånt. Va? Dry spaken krunk. Kolla vad jag fick. Jag ska testa BH nu. Cool, det här är thumbnailen. Awesome! Jag sätter upp på en till BH kommer det generera 2000 tillvisningar för mig så. Du ska inte lägga upp där. Jag kan blurra ditt ansikte. Ja, oh, du sitter här nu och vad fan är det här för jävla tönt? Eller hur? Gör en sexual Disney impression. Åh, oh, Aladdin, visa mig världen like you mean it. Åh, oh, Romeo, vart är du Romeo? Jag visste inte att Romeo och Julia var Disney. Jag kan en förbrödare lejonhjärta. Jonathan, Jonathan, skorpan. Skorpan och Jonathan. Ja, men vad kul att ni har fått se lite av Norrland så här. Visst är det fint? Det här är my main hoe. En magisk pinne. Oh, det är en magisk pinne. Om man vänder på den, då jävlar kan man göra lite roliga saker. Hur mycket saker kostar det om vi har den med? Alltså jag tar 500 i timmen, jag är ganska billig drift. Det var ett skämt allihopa, jag har inte ens råd. Vad har vi skapat för monster? Det är tårögd alltså. Det här kommer bli en bra inspelning. Fan vill du? Jag har 100 000 följare på Instagram. Jag har 101 000. Du är sponsrad av Flat Tommy T och ändå så här fucking ölmagen. Fan. Hon kostar 3 spänn. Jag har 300 följare egentligen. Ge mig 10 sekunder ska jag bara. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej, inte igen. Det där är jättebra att du säger det. Elvis.
också äta piska. Vad piska? Hon skulle äta piska. Det har gått massa timmar och sånt. Och det är såna medier. Vi har varit på fest. Visst har det varit roligt? Jätteroligt. Jag ser det. Alla är så himla pigga och glada. När vi vaknade upp i morse, då hör jag när det är vardagsrummet, och jag sov ju uppe dessutom. Då hör jag så går jag ner och säger, åh Filip, han ligger där och badar i sin egen spya. Ja, exakt. Och jag, pigg som jag var, jag bara, Filip, så här kan vi ta den. Ska jag filma det? Ja, jag glömde filma det. Jag filmade det. Han filmade det, finns på. Jag lägger ditt klipp från det nu. Och sen då kom Claes och halkade på det. Och det här frätte ju hans hårbotten. Så nu har Claes en krans av flint här. Det är därför han har massan på sig. Vi har alla varit där. Det står för att jag älskar trekant. Jag menar fåglar. Matematiska. Jag gillar Pythagoras sats. Pythagoras sats. Ja, den. Vi har precis spelat Munchkin och jag vann. Det gjorde du inte! Men jag vann om man räknar bort henne. Och det gör man. Räknar man bort mig? Och så har vi det här. Jävla man. Är det där? Vi ska snart dra och komma hem till verkligheten. Nej. Till jobb eller semester som det kallas för mig. Eller hur? Gärna. Nej, tycker jag inte. Jag kunde ju inte närvara ikväll på Friends Arena, så man får sitta med sin cracked screen. Inget tokigt avslut. Nu går jag jag är hemma. Nej. Men nu måste vi åka. Men vi skulle ju åka 25. Nu sa jag att vi ska åka snart. Vad har ni att säga till ert försvar? Vilket försvar? Jag vet. Vi ses någon gång i helvetet, för det är där vi alla kommer sluta. Vi skojar bara. Vi älskar Skellefteå. Staden må vara liten som en ärta, men Skellefteå har ett jättehjärta.